Ja, i kursen Djuren i naturbruket tar vi avstamp i området som handlar om husdjur och domesticering. Husdjur är alltså domesticerade. De lever under vår vård och kontroll till nytta eller sällskap för oss människor. Domesticering betyder direkt översatt i princip hörande till hus och hem. Domesticering är ju då människans förädling eller förändring av en vild art genom avel. Latinska namn kan ibland också skvallra om att djuret är domesticerat, som tamsvin till exempel, Suscrofa domestica eller tamråtta. Rattus norvegicus, forma domestica. Enligt Nationalencyklopedin är domesticering den förändring som en djurart genomgår när den övergår från vild form till ett av människan påverkat och mer eller mindre beroende husdjur. Domesticering är ju då början till ett husdjur, själva tämjandet kan man säga. Och man börjar ju då alltid med vilda djur som anpassas av oss människor och för oss människor för att vi ska kunna ha nytta av dem på något sätt. De här djuren blir då så småningom mer eller mindre beroende av oss människor och våran skötsel, att vi utfodrar dem, att vi ger dem vatten och så vidare. Det här gör vi med hjälp av selektiv avel. Och selektiv avel är ju motsatsen till det naturligt urval. De som djuren själva väljer att para som är beroende på utseende eller styrka hos en potentiell partner. Utan där är det vi som väljer vilka individer som ska föröka sig och vilka som inte ska det, beroende på vilka egenskaper de här djuren har som vi vill bevara. Även växter kan domesticeras, men då säger man istället förädling. Och det gäller till exempel vete och ris. Men det kommer mer om det på en senare slide. Dolda anlag kommer fram vid domesticering. Då kan sådana här spontana mutationer uppstå som märkliga färger och teckningar som aldrig skulle uppstått i naturen för att det inte gynnar djuret. Vita djur till exempel, eller djur som saknar pigment helt, som kallas då albino. De överlever inte länge i naturen för de avsaknar kamouflage och de är känsligare för ljus och kanske ser lite sämre och sådana saker. Men när vi då använder oss av selektiv avel och håller djuren i fångenskap så kommer inte det här att påverka djuret så himla mycket som det skulle göra i det vilda. Så anlag som ej skulle överleva i vilt tillstånd, de frodas. Sen har vi då förädling. Och här har bilderna hamnat lite tokigt. Så, nu är problemet löst. Förädling innebär ju alltså att vi förändrar DNA utifrån vårt behov på växter då. Vi vill oftast få fram en större skörd, en bättre resistens mot sjukdomar och en bättre kvalitet på grödan. Här har jag ett exempel. Det här är en gammal akvarellmålning på en vattenmelon på den här bilden. Och sen på andra bilden är ju ja, en helt vanlig vattenmelon som man oftast köper i affären och så. Eftersom det här är en akvarellmålning så är det ju inte helt säkert att den är verklighetstrogen. Men man kan ju nästan anta att det var så här vattenmelonerna såg ut ifrån början. De hade inte så mycket fruktkött, det var stora frön och det var många frön. För fröna är ju växternas sätt att sedan föröka sig och de här kommer gro så småningom till nya melonplantor. Men vi människor tycker att det här röda fruktköttet är gott. Så vi har förädlat vattenmelonen till att få pyttesmå kärnor som nästan inte syns ens en gång.
Och då väldigt mycket fruktkött och väldigt lite skal. Och här har vi också lite bilder på vete. Det här är ju då vilt vete. Det första man kan se är ju dels att vetekärnorna är mycket, mycket mindre. De sitter väldigt tätt på axet, de är väldigt små. Inte så mycket att äta på de här vilda vetestråna. Och sen har de också såna här borst som vi då har förädlat bort på dagens vete. Man ser också att kärnorna är mycket, mycket större, för det är ju de vi vill åt när vi ska göra vetemjöl och vetekli och sånt. Även stråna har blivit tjockare, för vi tar ju faktiskt tillvara på stråna också som vi gör vetehalmet av. Domesticeringen började ju med vargen. Människan tog alltså valpar och hade dem som mat, men också avlade vidare på de trevligaste valparna. Och de som var otrevliga eller skygga mot människor, de åt man upp helt enkelt. Så småningom fick de ju annan färg, annan behåring, annat lynne och så vidare. Och det är ju gemensamt egentligen för alla djur som domesticeras. De får ofta en annan färg. Vi avlar på djur med kortare täckhår. Vi avlar på djur med längre päls. Med krullig päls. Och på de allra flesta fall i alla fall ett trevligt lynne. Det är ju viktigt om vi ska kunna hålla djuren. Sen har vi lite begrepp också. Lokalras. Det är alltså en ras som är anpassad efter det lokala behovet. De finns oftast i väldigt små populationer på specifika ställen. Sen har vi en lantras. Det är lite bredare begrepp. Och det man vill göra med lantraser, det är att bevara naturliga drag som då anses viktiga. Många lantraser är idag väldigt sällsynta. Man avlar oftast inte på dem så mycket. Högproducerande raser är mest populära. Lantraser ger inte lika mycket mjölk, inte lika mycket ägg, inte lika mycket ull, inte lika mycket kött och så vidare. Men tack vare då genbanker, man kan få bidrag för att vara en aktiv genbank från Jordbruksverket. Man bevarar de här viktiga anlagen. Djuren får som en stamtavla, ett genbanksintyg som berättar att det här djuret är en renrasig lantras där de här naturliga dragen bevaras. Här på Nordvik har vi ju gotlandskaniner i genbank. Och man vill bevara att de här kaninerna är så pass lättfödda och kan växa bra. Och klara sig på egentligen enbart hö. Utan så mycket tillskott som pellets eller spannmål och annat som många ger sina kaniner. De lämpligaste husdjuren har flockbeteende. De har varit enklast att domesticera, även om vi har icke-flockdjur som till exempel katter eller reptiler och så vidare i fångenskap. Så är det absolut enklast att få djur med flockbeteende att präglas på oss människor. Och så småningom där börjar se oss människor som en del i flocken. Det enda sällskap de har, och då tyr de sig till oss snabbare. Sen har vi lite konsekvenser av domesticering. Det är inte bara guld och gröna skogar. Oftast ser man inte till djurens bästa när man avlar fram för vår människors skull då. Här har vi ett ganska bra exempel på en fjällko eller en fjällnära ko. Åtminstone. Lite lätt svankig rygg. Annars är den rätt rak. Det här är en ung kviga. Hon har inte så stort juver. Det här är ju inga utpräglade mjölkkor heller. Så deras juver blir inte så stora. Rak och fin näsa. Bra i hull. Ja, ser ut som en vanlig ko om man kan säga så. Sen på bilden till höger har vi en Belgian Blue, eller en belgisk blå som det kallas också. En tjur. Man brukar säga att den här rasen har
dubbla muskler, att utanpå sin biceps har de en till biceps och så vidare. Men det stämmer inte riktigt, utan det här är bara en mutation som uppstått och gjort att musklerna blir så otroligt stora. Den här tjuren kan inte betäcka kor. Han är för tung för det. Korna kan heller inte kalva själva, utan de behöver förlösas med kejsarsnitt. Den här rasen är förbjuden i några länder, men inte alla. Den blir väldigt lönsam i produktion just i och med att den producerar så himla mycket kött. Men som sagt, den kan inte föda sina kalvar själva. Sen har vi då en holsteinerko. Och hon är ju väldigt uppiffad då för utställning. Man bedömer då hur kossan ser ut och hur djuret ser ut. Man har då rakat kossan runt djuret, smörjt in det med vaselin så att det glänser. Borstat och tvättat henne och fluffat upp svansen. Man ser ju en ganska markant skillnad mot fjällkon här. Mjölkkon har en spikrak rygg, nästan onaturligt rak. Rebenen syns. Och det är just för att kon lägger all näring hon får från sin mat, som sen bildar energi till att producera kopiösa mängder mjölk. Det är inte mycket näring som blir över som den här kon kan använda till att bygga upp fettlager eller bygga muskler. Och det är ju främst av djurets storlek som skiljer sig just när vi snackar mjölkkor. Problemet många mjölkkor kan få, det är som de har lite kortare ben och väldigt stort och hängigt djur, så kan de lätt trampa av sig huden på spenarna. Det kallas bentramp och det är väldigt smärtsamt. Spenen svullar upp, det blir svårt att få ut mjölk. Och då ökar risken för mastit, alltså juverinflammationer. Sen har vi då en varg och en pekinges. Man kan se många skillnader här, främst på nosen. Pekingesen har nästan obefintlig nosrygg. Och små utstickande ögon. Det finns ingen nos som skyddar hundens ögon. Så brachycefala, alltså trubbnosade raser, har enklare att få ögonproblem. Skräp i ögonen, stickskador i ögonen och så vidare. När hunden har väldigt lång päls. Också hängöron. Och vargen har ju uppåtstående öron av en anledning. De fungerar som paraboler som fångar upp ljud. De kan även vrida på öronen för att uppfatta ljud från olika håll. Det blir genast svårare med hundar som har hängande öron. Samt då att den här vargen och den här pekingesen har exakt lika många tänder i sin mun. Men eftersom nosryggen och överkäken och underkäken är så pass kort, så ökar också risken för problem med tänderna, att de sitter för trångt. Tandsten förekommer jätteofta. Speciellt på små hundar och med trubbiga nosar. Den här hunden är ju också i sig mycket, mycket mindre än en varg. Den har kortare ben, kortare rygg och så vidare. Sen har vi då en häst, en mustang av något slag. Lite lättvälvd rygg. En svagt konvex nosrygg. Ja, väldigt proportionerlig och välmusklad och så. Och här har vi en liten falabella som råkat ut för allvarliga missbildningar. Här ser man tänderna. Går utanför överkäken, så underkäken är alltså för lång. Eller överkäken är för kort. Men också väldigt kort nosrygg. Och väldigt, väldigt konkav nosrygg framför allt. Huvudet, gässan, sticker upp här som en liten bula. Halsen är otroligt kort. Benen är jättekorta och den ser väldigt, väldigt bukig ut. Det behöver inte betyda att den här lilla hästen är fet. Utan det är ju faktiskt så att samma organ som finns i den här normalstora hästen måste också rymmas i den här lilla, lilla magen.
tarmar, lungor, hjärta, magsäck. Allt det ska rymmas här i. Ryggen lutar åt helt fel håll. Den här hästen kan inte röra sig normalt. Jag ser också att det är en hingst. Eller en vallack eventuellt. Och är den hingst kan den absolut inte betäcka ston. Den kan antagligen knappt springa. Kommer ha väldigt svårt att äta eftersom tänderna inte ligger i rätt position. Sen har vi då vildsvin och ett vietnamesiskt hängbuksvin. Ofta benämnt som minigris. Det finns andra sorters grisar som också klassas som minigris. Men hängbuksvinet är det vanligaste. Man ser direkt skillnad på nosarna och ansiktet. Det här hängbuksvinet har väldigt rynkigt ansikte. Just den här individen är också väldigt överviktig. Det hänger skinnflikar överallt. I de här kan det samlas fukt som sen leder till svampinfektioner. Tänderna kommer få svårt att få plats. Den här grisen har svårt att röra sig. Magen släpar nästan i marken när den går. Samt att på grund av den tunga vikten kommer det vara en otrolig belastning för lederna att släpa runt på det här. Därför är det extra viktigt att just minigrisar hålls i bra hull och inte tillåts bli överviktiga. Man ser också skillnad på ryggarna. Vildsvinet har väldigt rak rygg. Medan hängbuksvinet nästan har ett litet dike här på mitten. På grund av att den här magen då tynger ner. Sen har vi marsvin. Marsvinets kroppsform har inte ändrats så mycket. Från den vilda som man ser. Men däremot har vi lyckats avla fram andra problem. Det är ett långhårigt marsvin. Och det finns långhåriga. Det finns marsvin med virvlar i pälsen, det finns nakna marsvin och så vidare. Just det här marsvinet är ett långhårigt satinmarsvin. Hårstråna är ihåliga och bryter ljuset så att pälsen uppfattas som jätteglansig och skimrande. De är fruktansvärt fina, men med det här satinanlaget följer oftast en sjukdom som är jätteplågsam och dödlig. Och den kallas för satinsjukan. Och det innebär att skelettet på marsvinet kalkas ut. Benen blir väldigt porösa och kan lätt gå av. Det kan räcka med att man plockar upp marsvinet försiktigt och sen kan man råka bryta ett ben på den. De drabbas av benskörhet alltså. Och när det här inträffar, vilket det gör väldigt ofta, marsvinet kan springa omkring och sen råka bryta ett ben av sig självt. Och när de här benen då läker ihop så bildas det ytterligare pålagringar runt benbrottet. Som i sin tur kan fnasa sönder. Så de har otroliga problem med skelettet. Även tänderna drabbas av det här. De växer oftast ut ur munnen, de växer fel och marsvinet kan inte äta. Det här märks på marsvinen redan i ung ålder och det finns ingen behandling mot det. Utan man får helt enkelt se till att ge de här satinmarsvinen som drabbas av satinsjuka smärtstillande. Fram tills den dagen då det inte längre blir hållbart och marsvinet måste avlivas. Och det här kan gå väldigt fort eller så kan marsvinet ha tur och leva i några år. Men fruktansvärt onödigt. Sen har vi då Bos Taurus som är då domesticerad uroxe. Eller våra tamkor, nötkreatur. Nötkreatur betyder då i princip egendom och skapelse eller varelse. Vår europeiska nötkreatur härstammar från uroxen som i sin tur upptäcktes i Mellanöstern. Av dessa får vi kött, mjölk, ost. De har använts som dragdjur. Vi använder deras hud till läder och så vidare.
det fräcka med de här är att de kan omvandla då vanligt gräs och örter och sånt till fullvärdigt protein. Alltså korna äter gräs och sen när vi slaktar korna så får vi protein i form av kött. Det vi kallar för öppna landskap är viktigt för insekter och växter. Så det här är ju betande djur alltså som hjälper till att hålla borta sly och inte se till att markerna blir för överväxta. När de betar gräset kort kan det även gynna olika växter som trivs i lite kortare gräs. Och det kan ju då gynna insekter, bland annat. Ett 40-tal olika växter kan man hitta på 1 kvadratmeter av naturbetesmark. Och naturbetesmark är ju alltså ett bete där man inte har sått in vallfoder, utan de växter som har förekommit där får fortsätta växa där utan att vi påverkar vad det är som växer där. Det är ju alltså en naturbetesmark. För få betande djur är ett hot mot den biologiska mångfalden. Det är ju ett problem idag att oftast behöver man ha så stora volymer nötkreatur. Att man inte har möjlighet att låta dem gå på bete eller låta dem gå på tillräckligt stora beten. Mjölkkor till exempel får ju bara gå ut och äta vallfoder, vallgräs, vallväxter som vi har sått. Just för att de måste få i sig den här näringen för att kunna producera mjölk. Och det här är ju då ett problem. Det var enklare förr när det var många som hade djur och nötkreatur. Man hade ett mindre antal och lät dem gå ute på bete på sommaren för att det var billigare än att ha dem inne i ladugården och utfodra dem med hö eller ensilage. Sen har vi Suscropha domestica, domesticerat vildsvin, alltså vårt tamsvin. Här stammar från vildsvinet ifrån Asien, närmare bestämt Kina då. Av grisen får vi fläskkött, gelatin. Organen har speciellt förr i tiden använts till att exempelvis stoppa korv i tarmar och så. Penslar gör man av de få hårstrån som grisarna har som kallas borst. De användes förr i tiden som bostadsvärmare. Man tog in grisarna inomhus. De hade inte så mycket päls som kunde isolera deras kroppsvärme. Så de var riktigt duktiga på att värma upp mindre bostäder snabbt. Man kunde även utfodra grisarna med matrester. Vilket både minskade matsvinnet och kunde ge grisarna en mer varierad kost beroende på vad man gav dem då. För grisar är ju allätare. De måste få mer varierad kost än nöt. De kan inte leva på bara gräs. De bökar och betar marken väldigt hårt. Så håller man grisarna på för liten yta kan det förhindra. Kan det påverka den biologiska mångfalden negativt. Om man har massa grisar i en liten hage så kommer det så småningom bara bli kal jordbacke där ingenting kan växa. Vi har väldigt lik arvsmassa med grisarna. Man kan utföra läkemedelstester på grisar och få ett tillförlitligt resultat på människor. Man kan även donera organ från grisar till människor, lungor etc. Equisferus caballus, domesticerad vildhäst, alltså våran tamhäst. Internet är väldigt oense om var hästen härstammade ifrån. Alla säger olika. Man vet inte ens säkert, det är väldigt svårt att veta för det var så fruktansvärt länge sedan. Men hästarna användes som dragdjur. Man drack även hästmjölk. Åt deras kött. Och idag används de främst för sport, hoppning, dressyr, terrängtävlan, galopp, allt möjligt. Och även till sällskap, att man har en sällskapshäst för att
rida på. De användes främst förut till transport. Skulle man ta sig någonstans så red man eller körde. Man kan även göra lim utav hästens hovar om jag inte minns fel. Även göra borstar av deras man och svans som kallas tagel. Hästar omvandlar också grovt gräs och örter till muskler, protein. De betar, vilket är viktigt för den biologiska mångfalden. Hästar äter också sly, vilket kan leda till öppnare skogslandskap, vilket också gynnar den biologiska mångfalden. Sen har vi ovis aries, domesticerade får eller våra tamfår, som härstammar ifrån mufflonfåret som kommer från Iran och Irak. Av fåren får vi kött, ull som man kan göra kläder av, mjölk, ost. Vanligt idag är också att de används till sport eller vallning. Man använder vallhundar för att tävla och träna på vallning. Får är betande djur. De äter gärna låg vegetation. De kan användas i sambete och växelbete med till exempel nötkreatur som har en annorlunda betesvana. De bidrar också till öppnare skogslandskap i och med att de äter sly. Och det de äter då omvandlas till kött, alltså protein. Får är smidiga. De är lite smidigare än kor och hästar och kan ta sig fram i väldigt kuperad terräng. Och det är ju samma med getter egentligen som för får. Och sen Canis lupus domesticus, domesticerad varg, alltså våran hund. Och vargen härstammade från Kina, Mellanöstern, Europa. Det beror på var i världen man befinner sig. Här uppe i Sverige har vi den europeiska vargen då. Man använde hundarna till jakt. Man använde deras päls och skinn. Man använde dem som vakthundar för att vakta gården, vakta djuren eller vakta hemmet. Vanligt idag är att de används för sport. Ännu vanligare är att de bara används som sällskap. Även jakthundar är ju vanligt idag då också. Sök och spår. Hundar kan göra mycket nytta. De kan söka efter kantareller, efter försvunna människor. Vissa hundar har till och med lärt sig att kunna upptäcka cancer. Cancersjuka människor i ett tidigt stadie. Och används det också till vallning och även som dragdjur. Hundspann. Men hundar är lite mer krävande. De kräver kött i kosten. De är omnivåer. Och det är lite debatterat. Vissa menar att hundar är gjorda för att bara äta kött. Men de äter ju också magsäcksinnehållet på de gräsätande djuren som de äter. De kan smälta växtdelar till viss del. Det finns även människor idag som väljer att utfodra sina hundar med veganska hundfoder som bara är komponerat av delar ifrån växtriket helt enkelt. Hurvida det är vettigt eller ej, det är ju upp till var och en själv att bestämma. Personligen kan jag tycka att eftersom det är naturligt för hunden att äta kött ska den också få göra det. Oavsett vad vi människor väljer att äta eller inte. Men hundarna var ju då väldigt kostsamma att hålla förut. Köttet ville vi människor gärna ha för oss själva. Det blev oftast inte mycket rester kvar att ge till hundarna. Vargen håller bestånd av bytesdjur nere och hindrar överpopulation. Det gör den ju än idag i det vilda tillståndet. Hunden är mångsidig och lättlärd och den har ett väldigt starkt flockbeteende. När vi Felis catus, domesticerad vildkatt eller då våran tamkatt som härstammar ifrån vildkatten som kommer från Afrika.
Katter används och användes till gnagarjakt för att hålla nere bestånd av möss och råttor på gårdar, i spannmålstorkar, i hemmen och så vidare. De hölls även också på båtar som skeppskatter för att hålla undan råttorna ifrån matreserverna på bord. Man använde deras päls förut. Det var även avgudad i Egypten bland annat. Men katter hade det också tufft. Häxor och djävulen blev av någon anledning också kopplat till katten, speciellt svarta katter. Och på den tiden när man brände häxor, man brände kvinnor som man av olika anledningar antog var häxor. Skulle det stryka förbi en katt, speciellt en svart katt, då brände man gärna den också. Och katter är renodlade köttätare, de är karnivorer. De kan inte leva på en växtbaserad kost. Och det positiva med katterna var att de kunde förse sig själva med mat genom att jaga små gnagare. Så de var rätt lönsamma att hålla. De håller ner nivån av skadedjur, vilket är väldigt positivt än idag. Katter är ju i regel ensamlevande djur. Många katter trivs tillsammans, men de är inte flocklevande. De är väldigt smarta, de är väldigt smidiga. Och trots avsaknad av just flockbeteendet så är de även tillgivna. Och det här är någonting som vi då bland annat har avlat fram.